Jo, men det var en tanke som kom väldigt tidigt när jag kom in i tennisen 2016 och en fråga som man pratar om väldigt stort inom tennisen. Och jag tog tidigt med den och kände att här skulle jag vilja hitta på något. Och började fundera på vad kan vi göra, hur ska det se ut, hur ska man gå tillväga och hur ska det bli roligt så att vi verkligen kan visa på hur kul det är att vara engagerad i tennisen för tjejer. Så det var nästan ett år av tankar och processer för att sätta hela konceptet och såklart också en hel del ekonomi och finansiering i det. Men vi fick väldigt tidigt väldigt positiv respons från företag och fick aktiv ränterådgivning med oss i ett tidigt skede som gjorde att vi ja, men ungefär ett år efter första tanken kände att vi hade hela projektet färdigt och kunde gå ut och berätta om det och få tjejer att söka till projektet. Och det här var egentligen ett isolerat projekt runt tennisen i Göteborg. Ja, det var det. Så det var ju riktat till Göteborgsspelarna. Samtidigt som det var väldigt viktigt i hela processen att det skulle vara ett projekt som skulle inspirera fler att kunna göra något liknande. För det går att göra på väldigt många olika sätt. Så att, det har varit ett syfte i projektet också att inspirera fler att göra liknande aktiviteter. Kan bli fler tjejresor runt om i landet kanske. Ja, det är någonting vi hoppas på. Nu har ni varit igång knappt ett år. Det är snart avslutningen för det här gänget. Ni har träffats 5 gånger. Ska du berätta lite hur det sett ut och vilka gästföreläsare ni haft på vägen? Ja, vi hade en ansökningsperiod förra våren och sen hade vi en kick-off i början av september när alla tjejerna träffades för första gången på en restaurang tillsammans med Stefan Karlsson som har ett park och lagade mat tillsammans under 4 timmar. Gjorde något som egentligen inte alls hade med tennis att göra men som byggde väldigt mycket på det sociala då flera av tjejerna inte kände varandra från början. Men de fick jättesnabbt liksom bra feeling allihopa. Och sen hade vi den första träffen på hösten med Josefin Dahlbäck som berättade om sin resa med tennisen genom domaryrket. Hade en till träff i december med Erika Olsson som berättade om sin resa som tränare med tennisen. I februari träffade alla tjejerna Maria Strandlund Tomsvik som berättade om framförallt om sina ledarroller inom tennisen. Och nu i april träffade alla tjejerna Sofia Arvidsson och fick höra om hennes resa med tennisen genom livet. Och nu är ni framme vid den sjätte och sista träffen och den blir inte i Sverige. Nej, den blir i Paris. Där tjejerna ska åka i 4 dagar nästa lördag i samband med Roland Garros. Och där är syftet att tjejerna verkligen ska få se hur många olika roller det finns i tennisen och på ett evenemang som Roland Garros. Så samlas verkligen alla de här rollerna på samma yta och skapar något så otroligt häftigt som en Grand Slam-tävling. Alla roller har tennisen som gemensam nämnare, oavsett om du jobbar som tränare eller bollkalle eller journalist eller i tävlingsorganisationen och massa andra roller också. Nu kommer ett nytt gäng tjejer få chansen under ett år framåt. Ansökningstiden går ut snart, nämligen på måndag. Men det här är ingen sån här först till kvarn-grej, utan ni väljer ut vilka av alla de som skickar in som ska vara med. Ja, det är alla tjejer nu i åldern mellan 15 och 19 år i Göteborg har möjlighet att söka. Vi tittar inte någonting på resultat. Vi vet att många spelare som spelar tennis kanske ofta ser spelarrollen som den mest naturliga och detta projektet syftar ju verkligen till att visa på tennisens många olika roller. Så just att tjejerna i sina ansökningar kan visa på sitt engagemang och intresse för tennisen i stort är något som är väldigt viktigt. Så att det är det vi kommer titta på mycket när vi får in ansökningar. Vilka nyheter blir det år 2? Jag tänker på föreläsare och så vidare. Ja, vi har 2 nya inspiratörer som kommer vara med nästa år.
De två som är med igen är Maria Strandlund Tomsvik och Josefin Dahlbäck. Men vi har även med nu Johanna Larsson och Lisa Skeppstedt. Johanna då som spelar rollen och Lisa som har jobbat väldigt mycket inom evenemang, inom tennisen och projektledning väldigt mycket. Om du skulle summera det här året, du sa idén kom 2016, jobba med det ett helt år och sen nu har ni varit igång ett helt år rent praktiskt. Hur har det varit? Ja, men det har varit fantastiskt. Det har varit otroligt inspirerande och alla de här mötena med tjejerna och se hur de fastnar för olika roller inom tennisen och hur de tillsammans verkar väldigt bra. Det känns som att de tankarna som jag hade från början har vi verkligen lyckats uppnå. Vi har hela tiden frågat tjejerna efter träffarna vad de tyckte och önskat deras feedback. De har gett oss väldigt positiv feedback tillbaka och det känns som att det är väldigt mycket från det här året som vi kommer ta med oss in i nästa år. Så att det, ja, det är ett väldigt roligt år, måste jag säga. Bra jobbat. Tack så mycket.